Sleepy Reaper has been banned for being boosted by a cheater. Det är precis vad jag vill höra. Så vi tar lite... Vi sätter en Claymore. Och så fortsätter vi med den pistolen och med min gode vän Fermites fina charm där. Så använder vi den för att ha sönder någonting helt enkelt. Vi har ett rätt bra lag här. Vi har Thatcher, vi har Sledge, vi har Dukakebi, vi har Jackal och vi har yours truly som spelar den här fina lilla låten i hopp om att allt kommer att gå vägen. Vi befinner oss just nu i brons 2, vilket faktiskt bara är pinsamt. Jag hade hoppats på att en så låg ranking skulle göra att jag bara sa fuck it och bara spelade mer Rainbow Six Siege, men dessvärre så är så inte fallet. Faktum är att jag har undvikit spelet på grund av den enorma frustration det har varit att inte komma högre upp. Alltså, jag har hållit mig runt silver, låg guld i hela min karriär, och även låg silver är rätt irriterande. Men att hamna i brons, det är liksom, det smärtar för mitt ego. Det är bara så. Ah, crap. Vi placerar nog drönaren här uppe faktiskt. Ja, så springer någon ut, för de är idioter. Det trevliga med att... Så, kollar vi där. Det var Valk som sprang ut, vilket antagligen tyder på att vederbörande ville få ner en kamera någonstans. Där hade vi den. Kameran är borta. Mirror window. Alltså du kan inte skjuta den där, den är förstärkt. Okej. Okay. Å andra sidan kan vi göra så där. Spränga upp. Vi kollar vinkeln. Bandit is down. Vi sätter en C4 där. Så täcker vi bakåt medan de... Jäger. Ah, crap. Crap! Alltså jag kan inte säga att jag inte gjorde mitt bästa. Därför att det där var en träff. Det var jäkligt nära det där faktiskt. Bra breach, men det fanns inte så mycket mer att göra där faktiskt. Det är inte vad jag kan komma på just nu i alla fall. Vi fortsätter dealen med att köra SAS och därför så hoppar vi in som mute och hoppas på att fienden är lite mera knepig när det kommer till att sina anfall. Nej men alltså, jag ser inte vad jag kunde gjort annorlunda. Jag plockade bandit, jag plockade jäger. Jag visste inte vart Valkyrie var, men jag fick ändå skott iväg och sen så dog jag. Det är liksom... Shit happens. Det hade varit värre om Valkyrie hade sprungit på mig bakifrån eller något sånt. Men igen, eftersom vi var anfallare så låg liksom hela... Jag springer upp och tar luckan där uppe, för jag tror inte någon annan här kan tänka på det. I'll do the hatch. Han har inte bra, men jag är gett i drubbet. Jag har bort. Det
Vi ser till att det finns en hatch här. Så. Och sen så springer vi ner. Fort som bara fan faktiskt. Jag skiter just när vi... Så, vi har en jammer där nu. Jag vet dock hur enkelt det är att bara skjuta sönder den där och skjuta sönder jammern. Han pikar för mycket. Han pikar på tok så aggressivt. Ha! Två borta. Vi fick dem med... Vi låter den där... fina lilla saken vara kvar där. Fan också. One friendly remaining. Men vad fan då? Då gör vi så här. Who's left? Can someone tell me what operator is left, please? Varför vet de inte? Han sköt ju två av dem. Vi placerar oss nog här. Jag bettar att det inte är fuse. Kort och gott. Här kommer de. Op4 has found the biohazard container. Fan också. 5 seconds remaining. Op4 eliminated. Mission successful. Så, vi lyckades klara det där rätt bra tycker jag. Vi kör Valley, vi kör Firmite, vi kör Confirm. Nu jävlar. Vi kör segermusiken en gång till. Vi klarar oss rätt bra, 5 kills. Sen att vi antagligen inte kommer kunna hålla det uppe, det är en annan sak. De kan inte vara på toppvåningen nu, därför att de har ju redan försvarat stället. Men de kan fortfarande... de är på samma ställe. Bra att veta. Mycket bra att veta. Därför att... om de inte tar hand om hatchen ordentligt så känns det som att... Eller för sig, det finns också en annan bra sak. Åh, det här är ju fantastiskt! Jag ser inte om de har en jammer eller inte, men om de inte har en jammer, det vill säga bandit eller mute, då kan det vara så att jag kan springa upp ett hål där och bara rocka med det.
Och kan jag göra det, då har vi faktiskt en jäkligt bra chans. För då behöver inte vi gå via fönstret, nämligen. Då kan vi gå via den fina lilla dörren. Kameran är borta. Min fina weapon charm. Och så har de en castle där. Vilket bara skadar dem. Alltså seriöst, det skadar dem bara att ha en castle där. Ignore it. Don't break it down. Don't break it down. Som sagt, just nu så skadar castle-barrikaden dem bara. Någon har dessutom dött, någon annan har hoppat ut ur spelet. Och jag får déjà vu. Fick in träffar, men ingen dödande. Jag ser, jag kan inte se det skiten. Han är borta. Vi tar bort den där och säkrar området. Tango down! Där fick du! Bra skott i mål. Runda nummer 4. Dags för mute. Så kör vi confirm. Nu saknar vi Freyan, men förhoppningsvis kan det fungera i alla fall. Okej, vi kör en barricade här. Får vi se om herrarna har lärt sig att de ska köra Thatcher. Jag tror inte nödvändigtvis att så är fallet. Bra, barrikaderat där, barrikaderat. Vi kör en jammer här. En jammer här. Compromised, får se om de har en Twitch drone. Det hade de inte. Eller i alla fall, jag inte bara sett i alla fall. Sätter en jammer och sparar en jammer som reserv. Sätter ner en här. Det här är enbart till för att sakta ner dem om det skulle behövas. Ah, fan också, Team Gadget, säg inte att jag sköt min egen. Fan också. Så. Då har vi en jammer till där. Nu var de lite snabbare på fadderullan. Vilket de behövde vara. Fan, de kom från andra hållet. Det var därför jag hade... Ah, det var en distraktion. Bra jobbat för dem att komma från båda hållen faktiskt. Riktigt jäkla snyggt.
Kom igen grabbar, ni kan ta det här. Well done. De fick Montagna. Let him come to you. Don't try to chase the kill. De lyssnade också. Vad trevligt. Lite synd att det dog, men... Eldupphör. Eldupphör. Skjut inte i onödan, är det bussig. Du röjer bara din position. Down to 15 seconds. Vi får se om de försöker rusha eller save that AVP. 5 seconds to go. Prevent further access to the biohazard. Ja, ah, fan också. Båda av dem är nere nu. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Det var verkligen surt. Alltså verkligen, verkligen surt. För det där borde de egentligen... Man tycker att de borde... kunnat ta det där. Men tydligen inte. Ah, ja, Fermite. Det har visat sig funka. Oh god, det är dessutom 2-2. Alltså det är verkligen surt att vi spelar med 4 och de spelar med 5, men hade vi, jag ska inte säga att det hade gått bättre om vi varit 3 där, men det, vi hade ökat våra chanser i alla fall. Dessutom så betyder ju 5 spelare också mer gadgets. Okej, okay, då vet vi vart de är. Trevligt. Det är ju intressant. De har inte rört sig mot hatchen, vilket jag tycker faktiskt vore något av en självklarhet. Jag överväger nästan om inte jag ska... Eller nej, det kan jag inte. Anledningen till att jag inte kan det är det därför att jag behöver spara mina charges till reinforced walls. Liksom, för mig är det en trossanning. Jag ska inte använda ta bort mina charges. Det är liksom not doing that. Vi sätter in lite eldgivning. Fan också. Ah, ja. Vi sätter en claymore här också. En nere. Jäger är nere. Moving in. Han var där. He's straight ahead of me. Straight ahead.
operator standing. Vi gjorde vårt i alla fall. Rook klarade sig bra där. Jag tror att han sköt mig genom någon av... Jo då, han såg att jag var nere där på det viset. Last guy's Rook. Heavy armor, slow. Well done! Op 4 eliminated. Det här är riktigt bra jobbat av killen. Vi vände en match som hade kunnat vara jäkligt ödesdiger för oss. Jag vet inte. Alltså, armor lockers funkar ju. Så vi kör väl muta igen. Men den här gången kör jag faktiskt med hagelgeväret. Och jag har en anledning till varför. Sen får vi se om den anledningen fungerar eller inte. Det finns en möjlighet till att den inte gör det. Utan att det här bara går fullständigt åt pipsvängen. Men vi får se. Vi får se. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Bra, vi hjälper till här. Ja, jag plockade hagelgeväret för en enda anledning. Och det var verkligen för att jag ville ha... öppna upp där. Det var verkligen enda anledningen. Sen så kan jag klara mig med hagelgeväret, för hagelgeväret faktiskt är helt okej. Okay. Jag tror att vi har en Twitch drone här någonstans, men jag är inte säker. 10 seconds left. Op 4 drone has found the biohazard container. 5 seconds. Yes, I'm running. Protect the biohazard container at all. Vad vi ska göra nu är att springa runt och vara i det här lilla rummet nämligen. Och så öppnar vi upp så att vi har en flyktväg däråt. För jag borde kunna höra Fermite. Och då förhoppningsvis flankerna. Jag säger förhoppningsvis, för ingenting här i livet är säkert. Men vi har för lite operatörer kring objektiv just nu. Fermite down. Han försökte smyga sig... Jag tror han lyckades smyga sig på jäger. Men vi fick honom. Problemet är att vi måste utgå ifrån att de kommunicerar. Då blir det eld och rörelse för oss. Ska jag bara kolla så att de inte har öppnat upp här? Bra. Nej, det hade de inte. Stänger av den där förbaskade telefonen. Där fick du, din jävel! Om bara Doc hoppar in här i Objective Room så kanske vi kan... Så kan jag försöka flanka, men jag tror inte flankning är nödvändig. Don't. Friendly, last operator standing. Jag sa åt honom. Sista är Dokeki. Vi håller angle.
seconds. Signal disruptor är bra. 10 seconds to go. Kom igen. Hagelgeväret vinner matchen. Spela till dina styrkor. Consider yourself jammed. Härligt alltså, härligt. Och så fick vi en promotion till åtminstone brons 2, alltid något. Men jag har dessvärre inte tid för en match till, även om jag känner att jag har flowet med mig. Det här var intressant. Jag verkar ha fått en alpha pack medan jag inte tittade. Jag tycker vi öppnar en. Jag verkar ha tur just nu, så det känns som att en alpha pack kan tänka. Ah. Nej. Jag hade nog inte så tur med mina alpha packs. I och för sig, jag skulle kunna spendera lite av mina rainbows, eller rättare sagt mina renowns, för att skaffa åtminstone ett pack till. Jag har inte så det räcker till 2, men vi öppnar ett till så får vi se om. Nej. Huga, det där var ett riktigt, riktigt fult skin. Varför skulle någon vilja måla en G36 på det viset? Ah, ja. Tack för att ni har varit med mig. Det här har varit rätt roligt. Toodles.